Tjenare! Idag har jag tänkt vlogga en matchdag när vi POC I20 möter Kalix. Så ska ni få följa med kanske i periodpauserna och under matchens gång följa med lite, får ni se hur det ser ut. Bussresan är ungefär 2 timmar, så ska vi åka där, får ni följa med i bussen också. Nu ska jag fara och gymma, tro det eller ej, före matchen. Lite ett lätt gympass, så det får ni också följa med på. Så. En till, kom igen. Så, nu är gympasset klart. Ska jag fara och köpa lite mat till bussresan. Så då får ni följa med på det också. Säga något i vloggen. Va? Youtube-kanal. Va? Urdas en Youtube-kanal. Jo, jag ska göra en Youtube-kanal. Vad säger du om det? Det ska man säga. Ska du göra det när du spelar Fortnite eller när du alltid förlorar för det är så dålig? Gå och ta på den nu, alla dina saker. Så får vi. Undra vad man gör. Kolla lyserna här. Porret! Ja, ska du äta? Pasta sallad. Lysa din sallad. Vad är det för betyg på den här boman? Jag har inte smakat. Alltså det är ju köttbullar. Nej, men alltså en sallad ska innehålla bara pasta, avokado, kyckling, avokado och så såna där kroketter. Nej, vad fan är det? Men vilken är finast? Den här eller? Ja, den där ser ju bättre ut, men den där tror jag är bra. Den är giftig. Nej. Jag gillar ju potsallad, det är gott. Riktigt jävla gott. Kolla, vad säger du om dina nya skor? Jag säger lite fränt. Men du ser det. Du ser det, kom närmare. Nej. Går det med provarna? Ja, det går ganska bra. Jag brukar byta ut dem efter varje vecka. Jag brukar byta ut dem efter varje vecka. Nej, jag försöker vara som dig, det är du som har lärt mig. Jaha, ja, då var det dags då. Jävlar vad häftigt.
puxla. Bra med puxla. Kali, du är inte en favorit i alla fall. Yes. Så åker han! Oh, jävlar vad nära mitt huvud. Ja, du kan inte ta mig. Oh, jag tar mig så sjukt! Okej, jag tar. Kör då! Du fick ju segel på det. Visa stålet! Visa segel! Ta bort kameran! Stäng av kameran! Så ska jag spela över i kameran. Jag tänkte hur det är. Gör något snyggt, Jacke. Åh, oh, vad snyggt. Dra det på engelska. Yeah. Okej, okay, jävla skitmatch kan vi väl summera det. In English? Yes. Fucking shit match. Yes. Så matchens lire, det var ganska lätt idag. Lunde. Hey! Hey! Dålig attityd på folk här. Ja, vi tittar upp på Jonas. Första matchen på blir det 10 månader. Hur kändes det då? Helt okej. Ja, det är bra. Lite off timing. Jag tyckte det var duktigt. Bra. Vi ser om vi tar en plats. Jacke var färdlig. Hur gick det då? Ja, det gick ju tungt för de femma. Vi gjorde inte mycket mål framåt. Okej, men jag kan inte blöda vad. Ja, men det gick dåligt för oss. Vi gjorde inte mycket mål framåt. Och inget hemjobb heller. Nej, det är synd. Vill du vara med på bloggen? Jo. Ja, vad säger du? Jag tänkte säga något. Hur gick det på matchen? Ja, det gick åt helvete. Nej, det, men det gick bra. Och så skruv. Ja. Vi vann ju. Ja, exakt. Min backkamrat måste säga någonting. Det gick jävla värdelöst. Ja, det gick inget bra. Men för oss då, vad tycker du? Vad ger det för oss för betyg då? Ja, det är sexa. Ja, det är lite sjua. Högre. Sjua. Ja, men vi kan bättre. Ja, vi kan. Bra sätt. Ja, tack för att vi följde med oss på vår resa mot Kalix. Avslutad med en seger. Tack och hej. Tack.